Pendelparanoia 2001. 2001. På vårt sätt. Paranoida människor sitter och glor på varandra på tåg och bussar. Man kan inte prata med varandra på gator och torg. Bara tittar och tänker. Fan vad jag hatar den här rusningstrafiken, säljskräckspaniken, svetten och barnskriken. Förseningarna, vart tar skattepengarna vägen? Och måste alltid såna killar ha fötterna på säten. Ser han inte att den här äldre damen vill sitta helt ohyfsat men...